Tjej och Kim, det var Joakim. Välkommen till min kanal. Då var det dags för att åka och kolla på fotboll idag. Det är EM snart och det är lite träningslandskamper nu. Det är Sverige och Slovenien. Tyvärr så spelar inte Zlatan idag. Men de ska hylla han ändå i halvlek så vi får se han. Det är min bror, han har vunnit biljetter. Som vanligt, tur, så har han bjudit med mig. Och sen har han även fixat ett fint kit. Så jag ska ta på mig det som är där. Innehåller detta. Sen har vi en tuffa lastbilar här bak. Alltså, de kör som idioter. Kolla här, det är tyska. Här är 80, men de vill köra om ändå. Ja, vi får fortsätta färden. Ha det gött. Här ser detta lilla kit ut. Här är solglasögon. Och nyckelband. Och så är det en fin mössa. Så den ska vi ha på idag. Den och solbrillorna. Sverige! Då åker vi här i bilen till Malmö. Vad sa du? GPS. Nej, vi är på väg in mot Malmö nu. Vi ska till Swedbank Arena. Och ja, vi har väl en kvart dit då. Vi är ute i god tid. Matchen börjar halv sju. Tjuhu! Då har vi biljetterna till dagens match. Och vi börjar närma oss nu. Inte så långt kvar. I Malmö. Heja Sverige! Här är vi framme i stadion. Vi ska in på Hör. Himmaborgen. Vi ska se hur det går då för Sverige. Lite fans då. Rossan i Sverige tar jag snygga glasögon bara. Sponsrad av kökspunkten Electrolux. Åh Malmö! Ja, vi är lite sena så vi missar att det är ett annat så vi hör på den här. Men Sveriges bästa spelare.
0-0 blev matchen, tror vi. Vi gick 2 minuter tidigare bara för att komma hem. Alltså, det är en träningslandskamp. Och de vill inte skada sig. Så det förstår man ju. Men det var roligt ändå. Det var lite chanser och så. Så är det, bossan. Vi ska leta ut bilen. Ha det gött. Det var dagens klipp. Så har vi så. Hej.